trendsetter, I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. Ja. God morgon, nu har vi beställt, eller vi har fått hem massor av grejer, utemöbler. Men gud, man kan ju knappt sitta, ja de är ska höga upp. Voilà, oh, gud. Här är på min gud. Ja. Gud. Så vi behöver sätta in trallan. Och de här ska vi ha i kanten bakom den här muren. Här ska vi ha stolen. Vet ni vad jag ska? Jag ska till The Bank. Nej, jag ska fixa det här styrbidraget som man får. Om man får 18 och får man en sån här grej. Så då ska jag fixa så att det går rätt. Direkt in på mitt konto, den här går ut 27 augusti så jag måste göra det. Sen ska jag lämna in lite pengar. Och sen ska jag fixa min Swish och mitt bankkonto. Och någon dos. Sådär, då har jag kommit fram till banken. Jag ska in på banken nu. Oj, det här ramlat. Ja, nu går vi in. Det var ett tag sedan jag vloggade. Men jag skulle kolla på Orange is the New Black på avsnitt 7. Jag började kolla igår kväll. Yes, yes, yes. Oj, oj, den är bra. Åh, gud. Kliade mina öron. Idag ska jag förmodligen vara med Hanna. Jag ska äta först. Nu är pappa och hämtar maten. Bubbo, och han är också med. We have some problem with the car. Du kan inte, ska du inte öppna den? Eller kan du inte öppna den mer? I have to find the right spot. It was very long time when I opened this. Okay, so the car smells bad and we don't know what happened. So we need to check. No. Oh, we see nothing. Ja, men det är ju varmt. Jaha, nej, men det ska ju vara varmt för du precis kör. Antar jag, eller? Lukta. Oj, förlåt, jag är dålig filmare. Men det är pinsamt, det kommer massa bilar. Nej, alltså det ser bra ut, tror vi. Men det luktade ju. Fast det kanske inte var vår bil. Eller din bil, menar. Det luktade ju. Nu luktar jag inte. Nej, jag känner inte. Men det kan ju ha varit en bil som körde förbi. Men hallå, vi fortsätter köra lite och ser. Går det inte bättre så... Gick det snabbt när du kom hit då? Ja, gud, jag körde... Ja, men då kanske det bara jag som är tung. Nej, men jag tycker vi kör lite och kollar om det blir bra. Därför rätta på trycket. Ja, fast jag har ju fortfarande lika mycket vikt liksom, om jag fattar vad du menar. Yeah, problems. Alltså, problems. Look at the woods, motherfuckers. It's pretty. No. Just like me, bitch. Hello. Vänta. Nej. Det luktar bara skumt. Kan du kolla på om det är Mac? Du har ja. Inte vara här. Nej. Gå in på Mac och se vad som händer om vi åker hit. Men jag vet vart vi kommer. Eller alltså, vi kommer ju till Arlanda. Ja, men finns det något bara så här, ja. Något så här destination? Bara, här kan alltså, vi stay and... And just chill. And survive. If we go here and here, we're coming to the military. No beach. Men vi kan ju åka hit. Det var här vi åkte till militären och de bara, ni måste be er mot säkrare områden. Men om vi åker hit. Men gud, det är skitlångt. Här är Sigtuna, ska vi åka till Sigtuna? Men Sigtuna är långt. Men om vi åker ut här och sen, fast ja, det blir världens omväg till, vart ska vi då? Vi får se. Let the driver see how we go. Det var inte. Då ska vi se om det börjar lukta då när vi kör. Det är där från. Det här är det. Le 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 le
de är med, de bara kolla på din barnkamera för fan. Nej! Åsamma klubb. Jag befinner mig på trappen runt, jag får trappa upp. Förlåt, men det här var nog det dåligaste låt jag har hört. Alltså. Nej, men sluta nu. Jag tror att det är rebeller. Nej, det finns inte fram. Nej. Det är 4 timmar. Men rakt fram. 19 till 18. Jag, klockan är 21. Men det är ju inte... Ja. Tackar inte, jag kan ja, men då får du stå mer än 9 timmar. Eller? Va? Ja, det är inte... Ja. 9 till 18. Nu får du stå här. Får jag bara stå här till 9 till 18? Nej, men du behöver betala om du står där 9 till 18. Och nu, alltså efter 4 timmar, och nu gör du inte det. Alltså det är mycket finare där borta. Vi borde egentligen parkera där, för det är skitlångt att gå. Orka gå liksom. Side. Yeah, I have my... Vilken cash! Nu ska vi turista i Sigtunix. Ja, yeah. Oj. Vad sa du att du var här? Jag läste att du var här. Okej, då sticker vi. Run! Nu är jag rädd. Look how I look. I look like sleeping motherfucker. Vi ska göra... Vad gör man då? Ja, jag vet inte vad den heter, men... Du. Det här! Jag kan ja, typ. Akta cykeln här. Vad ska vi göra nu? Oj, nej men gud. We're gonna buy some ice cream. Yes, we're gonna do. Stopp. Ska jag köpa bullar istället? Nej. Eller vill du ha något vatten? Nej, men lägg av. Oj, vad gott med de där bullarna. Vad kostar en bulla? Ska vi ta bullar istället? Ja, det är så kallt. Ja. Oh my. Fyra. Inte 4 stycken. No, thank you. Max 19 kronor. Ja, verkligen. Det är inget problem. Mums. Vänta, oj. Vi har chattroulette 2.0. Fast i mobilen. Vi har uppgraderat oss. Det heter Ola. Inte sponsrad. Ola. Ja, så här kan det vara. För då får vi ljus. Och det ser ut så här. Och då blir det så här slumpmässiga grejer. Så man bara swiper upp sig hela tiden. Ja. Vi har kommit tillbaka till fällan. Men du måste säga, nej du får komma längre in, jag vill inte vara själv. Så här tänkte jag se ut. Kan jag släcka den här? Ja, fast nej då blir det, nej släck den, nej inte där, inte där, nej. Nej det är skitmörkt här inne, det här funkar, det var mycket bättre mer än tänd. Nej men så här kör vi. Nej ja, men så här brukar det vara. Nej. Så. Nej lite mer, alltså det, nej. Men alltså. Så, det här är bra. Oj, ja vi har sunglasses på, fast det är så jävla jobbigt, jag ser ingenting. Skjut dem närmare. Let's go. Nu kör vi. Tap the screen. Men gud, det är jätteobekvämt. Men jag... Albanien. Okej, det är ljus i left. Vi måste byta profilbild. Vi måste ha på någon... Eller så tycker de vi är roliga. Vill ni se vår profilbild först? Oh, it's important business, dude. Den här screenshoten är från David Dobriks vlogg. Ska vi byta det? Vi byter mot finare. Ska vi inte ha en bild på oss två då? Men den vi never story... Eller så tar vi en bild nu bara. Ja. Ska vi ta en till? Nej, kunde man inte ta en till? Man kan ha fler. Ja, kan ta en till. Och så kan vi ta en på dig lonely och mig en på lonely. Ta den. Fy fan vad ful. Peter, Linus och Hanna. Nu Limpan och... Honey. Ja. About me. Talk to us and no more. Talk to us. No. Kno stås det. Kno more. Nej. Jo. No och så skriver more. Du i parentes. No dicks please. Dicks not allowed. Okej, okay, talk to us, no more, PS, dicks, not allowed. Okay, nu. Hello. Hello. What are you doing? No. Hello. Hello. Men alltså, varför vill ingen prata om oss? Vad gör vi fel? Är det bilderna? Hello.
We're trying to communicate. Communicate with you. Hello. Hi, we hear you. Hello. Vad händer? Limpan, honey. Do you hear us or not? What? Oh, you are boring. Very fucking boring, you motherfucker. No, that is so rude. Hello. Ursäkta mig, hur fan vågar du klicka? Hello, hello. Hello. Hello, how are you? Fine, I'm good. What's your name? I'm dead. You're dead? What did you say? Oh. And you? Yeah, my name is Hanny. Where are you from? I'm from Sweden. I have my friend here. What? Limpan. Okay. Yeah. And okay. This is Hanny. Hello. Hanny. Boyfriend and their friend. Yeah. Yeah. Where are you? Okay. On the balcony. Yes, in my home. It looks beautiful. Is that your house? Thank you. Or apartment? Yes, my home. Do you wanna do a room tour? What? I don't understand. House tour. Show us your house. Apartment. We want to see if it's nice. Oh, it's nice. Oh, that's cute. Where did you live? Madrid. Madrid? Yes. Hola, española. Yes, español. Me llamo Hanny. Tengo 18 años. Hola, qué bien hablas. Me gusta bocadillo. Sin queso. Sin queso con salmon. Alltså han har pratat om det. Si. Du fattar. Va? Jag fattar. Excuse us, we had fun. And he just left, mouthful. Hi. Hi. Hello. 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 Hi. Can you talk, you know? Where are you from? Why is every people... Oh. What is it say? Malaga? What Malaysia. Malaysia, oh. That's far we're away. We're from Sweden. Far away from Malaysia. Svedala, Sweden. As we call it. Sweden, Sverige. Oh. What did he say? Oh. Oh, yeah. Are you under your blanket? Are you hiding from your parents? Weird who will question. Not see you jerk off? Yeah, boy. Sweden. Tjenare. Är det en Svedala vi ser? Hej. Wow. Vad gör du? Men du sa ju gå ur. Nej, jag sa nu, gå kan, in. Kan du bara få prata den här gången? Tjenare, Mr. Cake. Mode. Hello. What's up? Jag stelar de här. Ja, verkligen. Är jag så ful? Ja. Hello, mate. What's up? Is that turtles? No. Oh no. Is that birds that sounds? Hello. Hello. Hallå. Tjena. Tjena dig. Hur mår du? Det är bra. Var kommer din drön? Hallå. Han var jag läskig. Jag försökte att du var trevlig. Han var läskig idag. Bra. Hello cat. What are you doing? Italy. Denna denna dolly. Solly. Den. Han gillade det inte. Hanna, nu tar du över. Jag håller. Hello, hello. Hello, hello. Vad stelt. Hello, hello. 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 Hello, hello. Hello, hello. Hello, hon var rädd. Hello. Oh, you look scary. Hello. Hello. Hello, how are you? I'm just kidding. I'm sorry. Hello, if hello. Hello, hello. No. No! Where are you from? Maldives. Oh, with the ugly boys and girls. No, I'm just kidding. That's racist. Så du, den här låten alltså. Ja! Ja, bra! Ja, boy! Okay.